Och så säger hon till mig så här, ja, men ska vi säga till dina föräldrar? Och jag bara, skojar du med mig? Jag känner så här, hellre du dödar mig här. Precis, exakt. Än att springa och säga att din dotter har ringt till socialen och sagt så här, så här. Hej, mitt namn är Mona. Hej, mitt namn är Lina. Det här är saker du aldrig vågat fråga någon som utsatts för hedersförtryck. På vilket sätt har du upplevt hedersförtryck? Allt från begränsningar, utegångsförbud, inlåsningar. Jag fick inte ha på mig för tajta kläder. Nej, jag fick inte ha på mig för korta kläder. Nej. Jag fick bara ha med dem i min kultur. Mm. Så när jag var med svenska så fick jag ju straff för det också. Jag var tvungen att säga, du måste ha hal på dig. Du måste ha också samma kläder. Så att man inte ska visa för mycket. För det attraherar ju killar. Allt de grundar det i hur vi ska klä oss. Vad killar ska tycka. Med min familj så har det varit så här. Du måste hela tiden tänka efter vad du gör. Vad du ska ha på dig. Vad du ska säga för att gå ut. Vad du ska säga för att få vara ute. Alltså du behöver inte ens träffa någon där ute. Man kanske ibland vill tömma hjärnan. Det är inte kiosken bara. Ah. Men det är också intressant att höra på din perspektiv. För du är muslim. Ah. Och jag är kristen. Mm. När man oftast hör om hedersförtryck så tänker man oftast på att... Eller när jag har växt upp, när jag hör så har det oftast varit mina vänner som har varit muslimer. Som har pratat om det. Jag har aldrig innan hört en kristen berätta om att det föregår i min religion också. Nej, man tänker inte ju jättemycket på att det är så här andra som har det också på det sättet fast de har en annan religion. Utan man tänker direkt, aj, det är muslimerna som förtrycker. Ja, eller när man hör hedersförtryck så är det många som tänker på att man gifts bort. Mm. Och jag har ju varit nära på att bli bortgift. Varför skulle jag som är liten, 12 år gammal, vilja gifta mig med en man? Ja. Det var någonstans där jag också förstod att detta är fel. Mm. En man ska inte attraheras av en 12-årig liten flicka. Om vem utsatte dig för hedersförtryck? Ja då, det är min pappa för mig. Mm. För mig är det min familj, hela min familj, hela min släkt. Mm. Alltså för mig, min mamma har inte varit en kontrollerande person. Eller så här, hade inte min pappa varit med i bilden. Mm. Alltså hon hade inte varit så strikt. Så fort man sa tillbaka, då var det så här. Du har uppfostrat dem fel, säger han till min mamma. Precis, jag känner igen det där så mycket. Så till slut, min mamma blir så här, den personen som gör saker bara för att han ska vara till. Vad blev konsekvenserna av att du bröt reglerna? Jag blev slagen med allt möjligt. Bälte, slevar, tofflor. Jag blev inlåst i rummet. Det var någon kväll jag var inlåst från 7 på morgonen tills mamma kom hem vid 7 på kvällen. Varför hade du blivit inlåst? Det var för att på morgonen skulle jag på fotbollsmatch. Och sen så kom min styrpappa in och bara gav oss pengar och bara gå och köp bröd. Och jag var uppe mitt i städningen. Så jag bara okej, men jag ska bara städa upp här och sen går jag ner och köper. Han sa okej, det är lugnt, städa du färdigt och sen går och köp bröd. Det gick 10 minuter. Han kom in stormades jättearbetet skrika på mig. Över varför jag inte har köpt bröd. Och han tog in alla oss ungar in i ett rum, låste och sen så gick han. Jag har aldrig vågat göra fel, men det är en sån rädsla. Jag vet inte, jag tror jag kan aldrig förklara det. Bara typ tanken att gå ut utan att min pappa ska veta. Det har varit så här. Oj, ska jag gå ut utan att han vet, vad kommer han göra? Var det skillnad på hur du och ditt slash dina syskon blev behandlade? Ja, det var det. I mitt fall så var vi 4 tjejer hemma. Mm. Och jag var den äldsta. Och så var vi 3 killar. Jag blev mycket mer begränsad än mina syskon. Och jag är mycket mer begränsad än min storebror. Jag och min stora syster som har drabbats mest av det. För min storebror, det är självklart att de ska gå ut. Det är självklart att de får göra det eller det. Och sen när man själv kommer hem en minut för sent så precis. Ringer de och man får utskällningar och man blir straffad och man blir bara för att man är kvinna. Var du någonsin rädd? Ibland kunde jag vara i mitt rum och då var det så här, man hör skriken från andra rummet. Direkt när man hör den här ljudet, man vet att man ska sitta, lämna telefonen vid sidan och vänta på att dörren öppnar. En gång har jag alltså satt på golvet och så här, hade jag koranen i handen. Och så sa jag till honom, jag bara alltså, någon gång kommer jag anmäla dig. Jag bara, jag har koranen i min hand och det är så här, alltså i min religion när man har koranen, det är så här alltså, Gud kan ta emot din bön typ eller så. Och han blev alltså så arg, han skrek, inte bara så här med munnen utan hela kroppen, man ser i hela kroppen att han är jättenära på att slå en typ. Det största
Alltså minnet jag har som jag var verkligen rädd, rädd. Det var när min styrpappa misshandlade min mamma. Min mamma blev medvetslös, vet inte hur. Och detta såg vi alla barn på. Vi är 7 barn hemma och alla vi stod och kollade på detta. Så jag fick ta in mina syskon i ett rum. Och då satt vi där vi bara, är det oss next liksom? Ja, är det vi som blir slagna härnäst? Hur blir det med idrottsbetyg ifall ni inte får simma? Jag fick underkänt i hela ämnet i nian. I min släkt som tur var så hade just där simskola var väldigt viktigt hemma att vi skulle kunna simma. Så för mig blev ju simskola som en fristad. Men då var det också där vi hade tjejgrupp och killgrupp i skolan. Det var därför. Jag fattar, aldrig har jag simmat för jag har inte fått simma av min pappa. Bara för han tycker det inte okej. Men hur gjorde du när du gick i nian? Alltså i idrott i alla fall har jag haft FFF. Mamma fick bara sitta där och bara, jammens, eller jag är sjuk eller jag kan inte simma och jag är rädd av simma. Varje dag på väg till skolan man bara säger, jag måste gå på nya lugnet, varför jag inte kan följa med till McDonalds efter skolan. Precis. Varför jag inte kan gå och simma, varför jag inte kan göra detta och detta. När insåg du att det du blev utsatt för inte var normalt? Det var när det var ett arrangerat bröllop. Hemma hos mig, min stora syster, skulle bli bortgift. Det var nog runt 6, 7, 8 tror jag. Och jag stod där och kikade lite och jag bara, fast detta ser jättekonstigt ut. Varför kommer han med de här pengarna och guld och ska köpa min syster? Det är namn. Så jag bara, mamma varför gör ni så? Varför gör ni så? Hon bara, nej men du ska med göra detta när du blir äldre och stor. Och jag bara, nej tack. Man vet vad som är rätt och fel och hur man ska bli behandlad. Ja. Och så går man ut i skolan och så ser man sina kompisar, de här vi inte tänker på det sättet som vi tänker på, så det är då man tänker, det är inte normalt. Hur insåg du att du var utsatt för hedersförtryck? Jag insåg inte att det var just hedersförtryck eller hedersvåld eller något sånt. För jag fattade att det hade med familjen att göra, men jag visste inte att det hette just hedersförtryck. Utan jag fick reda på det när jag blev flyttad, när jag blev placerad på ett låst HVB-hem då. Det som är konstigt också att man inte hade någonstans. Nej. Alltså inte så här i skolan, inte med kompisar, inte någonstans. I den skolan vi pratade om det som om det var vardag. Ja. För att vi sa aldrig hedersrelaterat förtryck. Vi sa liksom bara, vad gjorde du heller? Nej, ingenting, jag fick inte gå ut. För min pappa, inte jag heller. Hur vågade du, ni, ta första steget att be om hjälp? Det var då när jag skulle ha fotbollsmatch, då blev jag inlåst i 8 timmar. Först gick jag ju faktiskt till en lärare. Hon frågade mig direkt när jag satte mig ner, hon bara, hur har du det hemma? Oh. Och du vet, alltså när hon frågade det brast, jag bara berättade allting. Det gick bara några timmar typ och där satt sos. Då blev jag flyttad. Jag kände att det är dags typ. Och då började jag prata med min lärare. Och där sa min lärare att nu ska vi ringa till socialtjänsten. Började prata med en socialtjänst, förklarade det. Och så säger hon till mig så här, men ska vi säga till dina föräldrar? Och jag bara, skojar du med mig? Jag kände så här, hellre du dödar mig här. Precis, exakt. Annars reaktionen. Så ringer jag och säger, din dotter har ringt till socialen och sagt så här, så här. Ja, exakt den reaktionen hade jag också. De frågade mig, de bara, ska vi säga till sina föräldrar? Jag bara, nej. Har du försökt förändra dina föräldrar eller att bara brutit kontakten? Jag har försökt förändra mina föräldrar, men min mamma mest. För att min styrpappa, det går inte. Men jag och mamma har kontakt idag och vi har pratat lite om det här, men inte mycket alls, om det gått in på djupet. Och hon tycker att jag har gjort rätt val. Hemma när jag bodde där så har jag försökt prata mycket med min mamma om att det är inte bra, vi borde inte vara kvar i världen och så vidare. Ibland kunde jag så här sitta och gråta framför henne. Mm. Och det enda hon satt och skrattade i ansiktet. Ja, precis. Det är det som är så sjukt. Och du vet, man vill skrika. Men det känns som så här, man kan inte skrika. Det känns man bara, jag är ditt barn. Ah. Lyssna på mig, bara kolla på mig, bara hör mig. Men jag tänker att hon kan inte bättre. Så nej. Man får bara tänka så liksom. Hur är din relation till din familj idag? Nej, jag har inte kontakt med min pappa. Det är bara mamma och syskonen. Typ, jag var väldigt rädd av min bror, storebror, för jag tänkte så här, han säkert kommer vilja döda mig när han ser mig. Och när jag träffade min bror, alltså så, det var en sån helt annan känsla än vad jag förväntade mig. För han var så accepterande, typ utan att han ens försökte. Min storebror var helt tvärtom.
När jag fick tillbaka min telefon så säger jag att min storebror samma dag som jag flyttade skrev till mig och bara, du är en skam för familjen. När du kommer tillbaka så ska du få se, jag kommer leta upp dig. Du betyder ingenting för mig, du är död för mig. Han är den enda i familjen som jag inte pratar med. För att i hans ögon har jag helt förstört heden och helt förstört. Alltså jag är död i hans ögon i princip. Har det du har varit med om påverkat dina relationer? I så fall hur? När jag flyttade så utreddes jag för posttraumatisk stress och fick PTSD-diagnos och ADHD. Och det har ju påverkat mina relationer. Först med mig själv, min relation till mig själv. När man får ett skyddat uppgifter eller så är man... Du får inte prata med dina, om din historia för vem som helst, utan du får verkligen tänka efter vem du väljer och säger det till. Blir en kompis arg på dig så kommer de typ kanske röja skyddet och då får man flytta, och det är det sista man vill. För man vill hitta tryggheten hos den familjen man går till. Så i mitt liv liksom jag kan räkna dem på fem fingrar, vem som har jag liksom sagt till kompisar då. En gång har jag träffat fel person då i mitt liv som typ var lite som min pappa. Men det jag inte tänkte liksom förrän jag gick också till psykolog. Det var så här att den personen du träffar, det speglade en, han speglade mycket min pappa och jag var trygg med det. Jo, det. För det var ju så jag var behandlad. Finns det några saker andra kan titta efter? Var i så fall? Blåmärken, om dina kompisar oftast är hemma, aldrig får gå ut, täcker sig. Om vi säger det är 25 grader ut och din kompis går i jättestora kläder. Typ skolan tycker jag är väldigt viktig, för det är så jag också känner att jag... Ingen la märke till varför jag är så mycket sjukanmäld. Alltså jag kunde vara sjukanmäld en vecka. Och det är så här, ingen brydde sig för de trodde på att jag är sjukanmäld. Kommer pressen från föräldrarna direkt eller är det släkten som påverkat dem? För mig så skulle jag säga att min pappa typ är annorlunda än typ hela släkten. Mycket är ju från släkten, ett år sedan. Så var jag på en fest såhär. Jag på mig en traditionell klänning, gick dit. Och så kommer några av mina släktingar fram till mig och bara, skäms du inte över att vara här? Och jag sa till honom, jag bara, min mamma vill ha mig här. Min styrpappa vill ha mig här. Jag är inte här för er skull, jag är här för deras skull. Jag är här för min systers skull, min syster fyller år. Jag är här för hennes skull. När detta är färdigt så går jag, då behöver ni inte ha med mig att göra. Jag vet inte, men jag hade känt hellre då från bara alltså min familj. Precis. Än att människor som inte skulle betyda någonting imorgon för mig. Ja. Lägger sig i mitt liv och kontrollerar det så mycket. För att... De har inte rätt till att bestämma över ditt liv och ändå de får det. Jag vet, alltså jag känner min mamma, jag vet att vissa grejer som har hänt under min uppväxt har hon absolut inte hållit med om. Nej. Hon har ändå varit tvungen att göra det för pressen, genom pressen från släkten. Tyckte du någonsin att din förtryckare gjorde rätt? Aldrig. Nej, jag håller med dig. Jag har aldrig stått bakom det. Känner du ett hat för de som utsatte dig för hedersförtryck? Jag känner alltså ledsen. Alltså ledsen för deras skull mest nu i efterhand. Att det är synd att de inte visste bättre. Men samtidigt så, vissa i släkten jag säger, jag vill aldrig prata med er, jag vill aldrig ha kontakt med er, men jag hatar inte dem. Man ska försöka förlåta, inte för hans skull, utan inte det är så här för din skull, för att man ska kunna gå vidare. Precis. Jag är så arg på, det är lätt att kalla honom min pappa, men min mamma. Jag gillar inte att använda ordet pappa, för det är så här, för även om jag säger så betyder det inte någonting. Nej. Det är folk inte säger sig förstå, för jag kallar inte heller min biologiska pappa aldrig. Och inte min biologiska pappa heller, för han har varit också delaktig i detta. De har ju utsatt mig för trauma. Precis. Som jag kommer få bära med mig hela livet. En mamma och pappa ska vara någon som är trygg. Exakt, ge dem en trygghet, ja, precis. Kärlek, precis. Förståelse. Precis. Hur kan jag som vänpartner hjälpa till? Om jag har en tjejkompis eller en killkompis eller vem som helst som kommer fram till mig och säger att jag har det svårt hemma, detta och detta händer, då hade jag lyssnat. Jag håller med dig. Alltså, som en vän så det enda man vill alltså, av den vännen är typ att höra en och så vara ärlig med en och säga att det är inte okej att leva med det. Många säger nej. Berätta inte för någon. Men det är viktigt att man pratar med en vuxen. En vuxen som bara ställer en fråga. Hur har du det hemma? Precis. För att det kan gå så fel. Det kan gå från en dag till den andra och den personen är död. Mm. Eller den personen är bortgift. Hur mår du idag? Ja, jag vill börja. Jag skulle säga alhamdulillah. Jag mår alltså mycket bättre än vad jag var för
3 år sedan jag har fått körkort och jag sitter, ibland kan jag sitta och köra och jag bara tänker så här i min hjärna, wow. Man tänker så här, jag hade aldrig fått en möjlighet att ens röra en bil eller tro att jag skulle köra en bil om jag inte har gjort det jag har gjort. Jag skulle inte säga att jag mår jättebra för att jag ska återuppta min traumabehandling för min PTSD. Och jag ska utredas lite andra diagnoser. Mm. Så det är ju lite sådär. Men alltså, jag mår ändå i mig själv så mår jag ändå helt okej. Jag har hittat mig själv som person. Mm. Jag har hittat vem jag vill vara. Jag är trygg. Jag vet att hade inte jag dragit mig ut därifrån när jag gjorde så hade det varit, alltså då hade jag varit i ett annat land med någon gubbe. Man måste ta sig själv ifrån saker som skadar en. Oavsett om det är familj, oavsett om det är ditt blod, ditt kött och blod. Skadar den personen dig så ska du inte vara kvar. Tack för att ni kom och svarade på alla frågor. Tack för att ni lyssnade på oss. Tack så mycket. Thank you.